Det första One Tone Life-huset, ett spännande lågenergihus som kan producera sin egen energi, står nu färdigt och familjen Lindell kan flytta in och börja sitt nya klimatsmarta liv. Nu vill jag göra officiella överlämnandet av nyckeln till er. Redan några dagar senare, den 19 januari, var det dags för den officiella invigningen. Media från hela världen samlades för att få ta del av lanseringen och sprida den globalt. Och leva klimatsmart i ett entons hus. One ton each per year. Sky's Geraldine Cooper reports. Det var Gert Wingård som fick uppdraget av A-hus att ta fram en serie lågenergihus. Husen skulle vara funktionella, komfortabla och energieffektiva, men givetvis också ha en tilltalande design. Den exteriört då, så har vi ju på hela söderfasaden och hela det södervända taket solpaneler för att alstra energi. Och det har liksom gett tematiken här, att det är ett väldigt grafiskt hus med svart och vitt i kontrast med vartannat. Huset är byggt under ledning av Christian Axelsson på A-hus. Och förutom dess unika utseende är det fyllt med lösningar som underlättar Lindells kamp mot CO2-utsläpp. När A-hus klev in i projektet One Ton Life så var egentligen den största utmaningen att skapa ett energieffektivt hus rustat för framtiden. Och det genom att titta på marknaden, vad som finns idag och dagens teknik, och utnyttja den till max helt enkelt. I One Ton Life-huset finns en enhet som övervakar energiförbrukningen, Energy Watch. Enheten läser av förbrukningen trådlöst och gör informationen lättillgänglig då den presenteras på en bärbar laptop med tryckkänslig skärm. Det är energiexperten Lars Ejeklint som ska visa familjen hur den fungerar. Det här huset har Energy Watch. Det hjälper familjen att följa sin elförbrukning. Till och med realtid. Man kan se exakt vad som förbrukas här och nu. Sen hjälper det också familjen att sortera stora förbrukare från små förbrukare. De kan hitta energitjuvarna. Ett enkelt instrument som man kan sätta in i villorna. Och besparingen, ungefär 10-20% av energianvändningen. Och en snittvilla i Sverige så innebär det ungefär 3000 kronor per år. Volvo är med i detta projektet för att hjälpa till i vad ska jag säga, det här experimentet att gå från 7 ton ner till 1 ton koldioxidutsläpp per person och år. Där en del av de 7 tonnen ju står för transporter, persontransporter. Och med vår elbil så är vi övertygade om att vi kan bidra på ett positivt sätt i och med att vi räknar med att elbilen har noll i koldioxidutsläpp. Ja, skillnaden är ju att en standardbil kör du på diesel, bensin, etanol eller gas, och den här har enbart en elmotor med sin energi från batteriet. Det är ju den absolut största skillnaden. Varför är ICA med i One Ton Life-projektet? Det är inte lätt att idag göra klimatsmarta val när man handlar sin mat. Det vet vi. Och vi vet också att vi sitter på en hel del information inom ICA om vad som är mer klimatsmart än annat. Så vi såg det här projektet som ett unikt tillfälle att få utbilda och informera en familj och se hur pass klimatsmarta de kan bli genom att handla sin mat i en ICA-butik med råd ifrån oss. För att klara målet på ett ton måste alla husets delar vara energioptimala. Därför har huset blivit utrustat med Siemens senaste generation av energieffektiva vitvaror. För den här familjen som har vitvaror i sitt nuvarande hus som är 10-15 år, att de vitvarorna förbrukar dubbelt så mycket som de som finns i det här huset. Så det blir en rejäl besparing när familjen flyttar in hit. Hur går tankarna efter att ha spenderat sina första dygn i huset? En av de saker jag är mest nyfiken på i huset är ju Energy Watchen. För det är ju det som kommer ge oss möjligheten att verkligen lära oss. Man har inte en aning hemma. Vad händer när man sätter på brödrost, när man tar ett varmbad, man värmer lite vatten på spisen eller i vattenkoken, gör det någon skillnad? Man vet ju inte. Med Energy Watchen så kommer vi ju att lära oss hela tiden. Jag tror faktiskt att elbilen verkar riktigt häftig. Att den är så tyst och sådär. Och den moderna teknik de har lagt in i den.